Igår så hade filmen Den allvarsamma leken gala premiär och den här filmen är baserad på den klassiska romanen av Hjalmar Söderberg, historien om den passionerade men aldrig riktigt tillåtna kärleken mellan Arvid och Lydia. En kärleksaffär till ett mycket högt pris, kolla bara. Jag har ingenting på väggen där jag bor, förutom en karta. En världskarta? Nej, bara Värmland. Jag skulle vilja ut och resa. Se världen. Karin Fransköllov, Mikael Nyqvist och Pernilla August är alla delaktiga filmen på olika sätt. God morgon och välkomna hit. Välkomna. Pernilla, du har regisserat den. Ja. Vad handlar den om? Det är ju en klassisk kärlekshistoria, skulle jag säga. Vi koncentrerar oss nog mest på triangeldramat. Det är liksom den essensen som vi har liksom squeezat ut ur den allvarsamma leken. Så där är vi mest. Men det är ju ett drama som handlar om livsval, skulle jag vilja säga också. Ja, i stor utsträckning. Ja. Ja. Men vad är det som gör att just den här historien är så gångbar? Det är tredje gången som den filmatiseras. Mm. Tidigare har den gjorts 1945, 1977 och nu 2016 under din hand, så att säga. Alltså, jag tror att det är för att det är en klassiker. Och en klassiker är det väl därför att vi känner igen oss. Det har inte hänt så mycket känslomässigt, tror jag, på 100 år ändå. Så att vi kan känna igen oss i de här personerna. Och det är väl det som gör liksom, en bok till en klassiker, tror jag. Dramat, det är Shakespeare. Det är... Micke, kan inte du berätta själva historien bakom det här kärleksdramat? Oj, vad jag kommer här. Nej, men jag har inte läst manuset. Jag har inte läst manuset, inte läst boken. Jag kan bara min roll. Nej, men det handlar ju om... Jag ska nog säga vad det handlar om, tycker jag. Det som man fastnar av med Hjalmar Söderberg, det är att han vågar vara vid de här grejerna som vi själva kämpar med som människor, där vi försöker vara tysta och tysta ner det och glida förbi, som svek, avund, de här jobbiga känslorna, där är han ju mästerlig. Och den här just allvarsamma leken, det är ju precis vad det är, en allvarsam lek om vår lycka, vår kärlek och vår förhoppningsfulla sätt att spränga gränser och sådär, va? Där det plötsligt då, som vi fortfarande har samhällets kutym, säger kvinna stanna där, skomakare stanna vid en läst och det där. Och det tycker jag, just det här klassamhället och allt det där, med den här starka humanitära detektiven som han var på det här, gör det så jävla bra. Du är det nyaste i gamet, va? Vad känner du efter premiären igår? Nej, men jätteroligt. Det känns som vi fick ett väldigt, väldigt varmt mottagande igår. Så jag är just nu i varje fall jätteglad innan recensionerna kommer. Njuta nu en dag. Är det en nervös väntan på recensionerna? Ja, jo, men det är det väl lite. Alltså, jag menar, vi har ju gjort vad vi har gjort oavsett. Så, så det spelar inte så stor roll. Men läs inte. Det är lite pirrigt. Jag ska inte läsa recensionen. Nej, jag kommer inte läsa. Nej, Fredrik och Patrik kommer skicka ändå. Ja. men bortsett från recensionen, jag tror att du har en annan liksom, approach till hela den här historien. Med tanke på att du är lite yngre. Lite yngre. Förlåt, Mikael. Jag förstår. Nej, men ja, det har jag säkert. Alltså, jag läser den aldrig i skolan. Jag vet att det är många av mina kompisar som har gjort det också. Eller som har läst den i skolan. Vi läste andra klassiker. Så det är väl lite så här, det slumpar sig olika vilken svenska lärare man har, tror jag. Ja. För att det är många som läser den i skolan ändå, oavsett hur gammal man är. Så är det, tror jag, många kommer ju i kontakt med klassikerna ändå. Men jag hade inte läst den innan jag fick rollen. Så jag hade ingen koppling till just den, men läst andra grejer av Söderberg. Så. Men nej, men såklart, innan vi börjar filma så... Men jag tycker så mycket om det, att det finns liksom olika åldrar i det också. Där liksom ligger den unga kärleken på något sätt, och drömmen om den där kärleken som ska bli. Och sen så är det den här lite äldre som liksom, är lite trött, men ändå hoppas att det finns liksom...
hos Markel då, som Mikael gör. Mm. Och det tycker jag är så vackert. Men jag tänker också att det skulle kunna vara olika ingångar, för man bär ju med sig egna olika erfarenheter. Det som är centralt i den här historien är att det drabbar oss alla på något sätt. Kärlek, svek, svartsjuka, sorg. Alltså den här hustrun som vill hålla fast. Alltså det är så oerhört starka känslor. Jag tänkte igår när jag såg den igen, filmen, så jag tycker att jag upptäcker nya sidor hos de olika karaktärerna. Det är så många människor som lider av kärleken på så många olika sätt. Igår så kände jag med Lidner jättemycket, som är en mindre karaktär i filmen. Vi tog med oss kameran som ni såg tidigare och även mikrofonen på premiären igår för att fråga lite folk som var där. Spännande. Om just kärlek. Ja, men precis. Den allvarsamma leken eller kärleken. Är kärlek alltid bra? Det var frågan. Är kärlek alltid bra med tanke på händelsen i filmen? Nej, jag skulle säga att kärlek sällan är bra. Den kan vara bra en kort stund, men sen går det alltid åt helvete. Egentligen gör inte kärlek ont. Det är allt runt omkring som inte är kärlek som är i vägen som gör ont. Annars är ren kärlek är bara bra. Men är kärlek alltid bra? Absolut. Det finns ju inget annat. Vad skulle vi göra utan det? Ha det mycket tråkigare. För mig är det en sån självklarhet i liksom det alltet. Kärlek kan vara till jorden, blommorna. Det låter jätteflummigt, men familj, barn, till sig själv. Kärlek är grunden för att existera, tror jag. Lite olika svar där. Grunden till att existera, alltid åt helvete. Här är det bara ju svart som natten. Vad har hänt med pojken? Han har gjort allvarsamma lekar. Jag kan precis säga det. Var han i roll där? Eller var han... Nej, men det är ju den allvarsamma. Men alltså, kontentan är väl att kärlek kan göra ont som... bara den, liksom. Vad berättar den här historien om kärleken? Att den gör ont. Och jag tycker den handlar också om fantasin. Det där att vi kan göra kärleken. Kärleken är ju så mycket inne i huvudet och i vår fantasi. Och det är väl det som Arvid och Lydia håller på med. Att de är förälskade i kärleken på något sätt. Och använder den lite som en snuttetrasa. Alltså på ett sätt. När de har taskigt liksom, i sina andra förhållanden, så tar de ner den här liksom, den där som aldrig fick genomlevas, den kärleken. Jag undrar vad som hade hänt om Arvid och Lydia verkligen hade fått varandra. Den går alltså, jag ger dem 3-4 veckor. Kärleken här, men det går inte att tävla med. Det går inte att tävla med låtsaskärleken som aldrig fick liksom, vara på riktigt. Ingen diskbänksrealism. Nej, det är ju inte liksom. Det. Nej. Det har ju Arvid och Dagmar. Ja. Där är det ju livet. Liksom. Mm. Det är ju... Men det är vår dröm, den ansvarslösa kärleken som är farlig. Alltså. Det är en allvarsam lek, det är en farlig lek. Alltså. Leka med elden och skriva i strimber och samma tema. Liksom. Vad vill du att folk plockar med sig från biosalongen när de har sett den här filmen? Jag vet inte. Jag hoppas att folk tänker över sitt eget kärleksliv. Sina egna val snarare. Att, skulle jag nog också säga. Man pratar, de pratar om, har man ett val, har man inte. Ja. Och det är frågeställningar. Prata med varandra. Det går alltid åt helvete. Är det du tar med dig? Nej, men alltså, vi måste kalla hit Sverige. Nej, men det är vackert. Kärleken är vackert. Jag håller med dig, Pernilla. Jag måste bara komma. Jag frågade Lars Norén en gång så här. Varför skiljer sig alla hela tiden? Det är väl för att de inte pratar med varandra. Då sa han till mig, är du dum i huvudet? Det är för att de pratar med varandra. Det kan man ju också ta som en... Vi måste gå och prata med... Vi går och prata med doktor Mikael. Jag tror kärleken. Han har bra råd. Tack så mycket. Den allvarsamma leken. Tack snälla. Spark i baken. Ja.